Ja, nu får Gittle att signera hans här tröjorna som är nummer 15 och Gittle, hette är en minnelig tröja för dem. Ja, hette är tröjan till Gittle i Brunby, klok spelte mot Brunby vunnt för henne. Ja, det var vi i uppspelningen till en fantastisk flott mål. Ja, det var stolt. Är det ganska det enkelta hattarpunkter att köra här till? Jag tyckte det är faktiskt med mittelpej som jag har varit där, det är inte god faktiskt, vill jag sagt. Ja, halt han nog upp och... Vi får att få fäder och när häpna vinnar någon och rinja att vi kommande och så får vi kommande en ägga jag och vi ser stora där fyra kittlen. Okay.